Hej och välkomna ska ni vara till det heta samtalet mellan mig, Tobbe Larsson, och Åsa Westerberg. Idag ska jag och Åsa prata om ett ganska tabubelagt ämne. Kanske inte supertabubelagt, men ändå ett ämne som väcker starka känslor. Och det är det här med dödsstraff. Jag är emot dödsstraff och du, Åsa, du är för dödsstraff. Och det här ämnet ska vi diskutera. så att Låt oss börja. Du är kvinna, så du får sätta igång. Varför du för dödsstraff? Jag är för dödsstraff för att jag ty tycker att i vissa fall så är det det enda rätta och det är det bästa för alla parter. Så jag tycker att eh, vissa straff, eh, inte bara att de är oförlåtliga, utan eh, världen blir ett bättre ställe om man utför dödsstraff. Och då är det bara väldigt säkra där man är 100% säker på att det är den skyldiga. För jag tänker så här, jag tror ett Inte att man kan vara 100% säker någonsin. Det har visat sig att våra makthavare, även andra människor, har gillrat fällor för folk. Planerat, eh, planterat DNA exempelvis, vittnat falskt. Och det finns inget samhälle någonsin, så länge det finns människor där, eh, som, som faktiskt, där man kan vara säker på att de som verkligen har dömts till döden verkligen eh, är skyldiga. Vad säger de då? Svenska bok och mediemässan är Sveriges största och viktigaste forum för en fri och osensurerad debatt. Bokmässan har också en egen tidning som kallas Frihetsnytt. Och den tycker jag att du ska prenumerera på till det facila priset av 45 kronor per månad. Prenumerera nu. Ja, jag förstår argumentationen men jag håller inte med för att det finns ju fall som tar upp det där i Skellefteå, det här monstret som våldtog och försökte mörda en nioårig flicka. Där är ett exempel på när dödsstraff är enda min värld. Mm. För att där är ju säkert den, den, det monstret är erkänt också. Så där är dödsstraff i min värld, det enda riktiga. Men om man backar bandet. Det är möjligt att man kan vara säker i just det fallet. Men det är väl många fall där man faktiskt inte kan vara säker. det har visat sig att i många av de fallen man var helt säker så visade det sig sen att det var fel i alla fall. Människor som har suttit både 10, 20, 30 år i fängelse i USA och sen har friats. visat sig att det var fel från början. Vittnena var falska. Eller faktiskt människor som har blivit dödade. Ja, elektriska stolen eller vad det nu är, giftsprutan. Vad säger du ja, det är dem? klart att det är fel. Och det där är det ju ett typ exempel på när man inte är säker och när det inte funkar. Jag menar, Då vill du ändå ta den risken alltså? Eh, ja, alltså där man är 100% säker, det ska vara ställt ut, utom någon som helst tvivel. Inte rimligt mm. tvivel, utan utom alla tvivel. Men det är väl alltid så när det gäller eh, de här fallen att det ska vara eh, inom, ah, inom all, allt? Eh, så var det inte i USA. De sa det, men det var ju inte det i praktiken. Nej, okay. En annan sak som jag har tänkt på. Eh, jag tycker inte att dödsstraff är det värsta straffet. Tycker du att dödsstraff är det värsta straffet? Nej, inte det värsta, men det bästa. Det mm. värsta vore ju typ om man skulle tortera dem också innan. Mm. Men det får man ju tyvärr, heller på att säga, inte göra. Mm. Men det bästa är det, tycker jag. För jag, för jag, jag tänker så här att eh, om någon hade gjort någonting hemskt mot någon jag älskar eller mot mig, eh, då hade jag inte velat döma dem till döden. Utan jag skulle vilja att de fick livstidsfängelse. Så det är klart att det finns tankar, det kan säkert finnas tankar om tortyr, men jag vill inte ha det i ett civiliserat samhälle. Utan jag vill att livstidsfängelse skulle jag vilja ha för en sån person. Därför att på något sätt är det så här för mig att när en person väl dör, om man skulle då få dödsstraff, då slutar ju lidandet. I min värld gör det det. Medan om en person då får sitta resten av sitt liv i fängelse, då fortsätter lidandet. Och dessutom kanske inte under allt för bekväma förhållanden. Medan jag då som brottsoffer, om mina barn har råkat illa ut eller någon annan, jag får ju lida resten av livet. Vad säger du om det? Jag, jag förstår det också, men tyvärr då i särskilt vårat land det är väl inte fängelset så, det, det är ju inte, inte direkt någon lidande tillvaro för de som sitter där. Tyvärr. Men sen också så ser jag det som att det, det kanske inte är det värsta straffet, men det bästa i och med att då om du tar bort ett sånt monster som det där uppe i Skellefteå då, som, som var en, en del av berikningen som vi vet. Då vet vi att det kommer ju aldrig hända igen. Den kan ju aldrig göra det igen. Mm. Så att, för mig är det också en säkerhetsgrej. Alltså, mm. Sådana där monster ska inte gå fria, för de kommer ju alltid men, göra det igen. De måste men det där tänkesättet att man faktiskt eh, samhället tjänar på det, de kostar mm. inte pengar och mer och man slipper de människorna. Jag, jag kan förstå argumenten. Mm. Men jag kan också tänka, i min värld i alla fall, så tycker jag att det är farligt att tänka så, därför att då kan vi börja tänka så på andra områden också. Det finns människor som faktiskt skulle kosta samhället massa pengar som vi skulle kunna ta bort. Mm. Och inte bara kriminella människor. Jag tror att det är ett, ett tänkesätt som jag tror kan leda till ett väldigt farligt samhälle. Vad säger du om det? Nej, inte i min värld. Inte, inte hur som jag tänker. Det finns en hel del människor, jag vill kanske inte en av dem, men jag vill ändå höra vad du tycker och tänker om det. Och det är att man ska inte döma någon till döden, man ska inte ha dödsstraff, därför att livet är okränkbart. Vad säger du om det? Är nej, livet okränkbart? Nej, håller jag, jag håller faktiskt inte med om det. Eh, för har du kränkt någon annan människa eller försvarslös individ, deras liv, till exempel djurplågare eller pedofiler och sådana, då har du faktiskt, då har du förverkat din rätt att leva då och andas. Så du för bort det? Alltså, jo det är jag. Jag för det fram till vecka 12. Mm. Men efter det så? Ja, för då är det, i min värld det, fram till vecka 12, jag är ju kvinna själv, vet, då, då vet du om om du är gravid eller inte. Och då får du ta ditt ansvar. Men det jag, jag tycker det är helt fel att ha det som preventivmedel eller att folk mm. kan liksom göra sena aborter. Anledningen till att jag ställer den där frågan, det är för att min uppfattning är den att eh, livet är inte okränkbart. Mm. Eh, och eh, anledningen till att eh, jag exempelvis. Ja, men, eh, som princip så skulle jag säga att, vi, vi, att jag är emot aborter. Mm. Men, och det är framförallt att vi behöver fler svenskar. Vi, mm. vi, och, jag tycker att barnet är oskyldigt på något sätt. Det är ingenting som ska användas som ett primitivmedel. Men däremot en, en människa som har bestialiskt mördat en annan människa, har på något sätt förverkat sin rätt att leva, eller kan ha gjort det. Och, och då är livet inte okränkbart. Det är precis som i ett krig. Två parter krigar mot varandra. Jag menar, då är ju inte livet okränkbart. Man mördar, för att man kämpar för någonting, för sitt land eller för något speciellt värde. Men samtidigt så är inte det här helt okomplicerat för det här är ju det argumentet som mest av allt kommer upp. Att livet är okränkbart. Och det intressanta och det var det som var själva grundpoängen. Att i vissa länder så kräver de att man, eller vissa sådana här sammanslutningar, att man ska vara för abort, det vill säga att man tar bort barn. Mm. Men man ska vara emot dödsstraff. Kan du få ihop det? Nej, jag tycker det är en paradox faktiskt. Eller hur? Mm, det håller... Mm. Där håller jag faktiskt med dig. <laughs> ja, Okej, okay. ja, det var ju synd <laughs> att vi var överens. <laughs> ja, Men om man återgår till det här med dödsstraff då. Varför straffar man en person? Jag tänker att eh, man gör det bland annat för att man vill avskräcka en person från att begå en brottslig handling igen. Mm. Kan det finnas några fler anledningar till att man gör det? Ja, alltså det är väl också för att skydda samhället. För att hålla dem borta från, eh, från oskyldiga som kan drabbas av deras sadistiska psykopata tendenser. Och sen kan du ju avskräcka andra människor också när man ser att någon får ett hårstraff. Mm. Och jag tänker att det kan också vara under den tiden som personen sitter i fängelset så kanske den personen kan bli frisk om det nu är möjligt. Eller bli, fungera i samhället igen, sluta begå brott. Finns det några fler saker som du tänker som är orsaken till att man dömer en person till ett straff? Ja, alltså det är ju också, jag menar, det, det är ju att den ska ta konsekvenserna av sina handlingar. Mm. Såklart. Men då blir det ju avskräckande. Ja, ja nej, det är ju liksom handling och konsekvens. Men om du går och slår någon på käften och du får en käftsmäll tillbaka, då får du lära dig att det där var inte så jävla bra gjort. Det... Ja, men då blir det ju avskräckande om det är ett ja. hårt, en hård ja, med du får tillbaka. Också, mm. Det var det jag ville komma in på. För att mm. jag är av den uppfattningen om att straffet man tar inte hänsyn till hämnden, vedergällningen. Om någon begår mig eller någon jag älskar, någonting eh, ja, beter sig illa och de gör något straffbart. Då tror jag att hämnden, vedergällning, det är en viktig sak. Därför att det får mig, det känns bättre. Om du vet att den här personen gjorde mig väldigt illa och nu mår den där personen väldigt illa därför att den kanske får ett straff på en eller två eller tre år eller månader. Håller du med om att hämnden ska vara en del utav straffet? Ja. Okej. Okay. Men är verkligen då dödsstraff det bästa? För mig är inte dödsstraff det bästa, för det är inte det hårdaste straffet. Det hårdaste straffet är livstidsfängelse med väldigt kanske, ja, mycket sämre förhållanden än man har idag på svenska fängelser. När det kostar mer än det kostar för äldre. Ja, fast egentligen kanske inte vedergällningen heller är det viktigaste. Det viktigaste är att man vet att det här monstret kommer aldrig kunna göra det här igen. Mm. Det kommer aldrig vara någon annan som drabbas av det, det är mitt barn har blivit drabbat av eller någon av mina nära har blivit drabbat av. Så det kanske är lite viktigare till och med vd -gällningen. För hade man bara gått på vd-gällning, vd jag menar jag själv, om jag skulle bli utsatt för någon, då skulle jag kanske då i Minecraft fantisera om att jag skulle tortera ihjäl dem. Men kan man inte göra så som man har i vissa länder? För Jag vet att du har varit inne på det. Att det är så här att eh, om någon har begått en, en brottslig gärning så får brottsoffrens familj, om brottsoffret nu exempelvis har blivit dödad, vara med och välja straffet inom, då, inom vissa gränser. Mm. Det, ja, det, I min drömvärld skulle det vara fantastiskt. Mm. Jag håller inte med om det. Det var det jag ville komma till. För jag anser att det är någonting som hör osiviliserad för hemma i osiviliserade länder. Sånt där ska vara reglerat och det ska vara hårt reglerat. Däremot anser jag att hämnden är en viktig del. Det vill säga vedgällningen. Det får ett, ett, ett brottsoffer att känna sig, ja, och klara av sin rehabilitering, i många fall i alla fall, mycket snabbare, enklare genom att man vet att den som gjorde en väldigt, väldigt illa nu har fått sitt straff. Mm. Ja, fast nu har vi ju fått in alltså element. Vi var ju världens mest civiliserade land och världens mest homogena land. Nu har vi fått in vad ska vi kalla det? Ocivilisation hit i vår värld. Och då kanske vi måste börja tänka lite mer som dem och lite mer ociviliserat. Då ska jag komma med en eh, ganska tabubelagd fråga här. Det finns ju vissa som menar att eh, för att man ska kunna ha en, en, ett demokratiskt samhälle så krävs det en viss intelligensnivå. Vissa pratar om en intelligensnivå på ungefär 100 poäng. Mm. Eh, och eh, nu får vi hit människor från kulturer som, som eh, i, i vissa fall ska ha en mycket ja, lägre intelligensnivå rent allmänt sett, än en, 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 en vi har här. Och att det då gör att man måste också ha annorlunda straff. Vad säger du om det? Det, det har jag faktiskt varit inne på själv. Och det är därför man ser de här riktigt bestialiska grejerna. För jag menar det, har du en... Har du en liksom högre IQ-nivå, då har du oftast en högre EQ-nivå också. Så de här barbariska grejerna vi har fått in här som gruppvältakter och sånt som inte existerade i vårt land innan innan de här låg IQ, utan att peka ut någon här nu, eh, folken kom hit. Mm. Då, då kan vi kanske inte, vi kan ju inte behandla dem som civiliserade, vi kan inte släppa ut dem i vårt högfunktionella samhälle. Så det bästa vore ju att straffa dem egentligen och sätta ja, ja. dem i sina egna länder. Jag håller faktiskt inte med dig, om jag nu inte tolkar det, tolkar det fel, det kan jag ha gjort. Men jag tycker inte att vi ska anpassa vårt straffsystem efter de här människorna då. De människor som kommer hit och eventuellt då, ja, har sharia-lagar exempelvis. Även fast sharia-lagar fungerar i deras hemländer. Om inte vårt straffsystem fungerar på dem då är det bättre att de åker hem. Mm. Nej, men jag inte... pratar mer om en övergångsperiod tills vi kan skicka hem dem. jag menar, nu är de här. Då kanske man ska slänga in dem i en hål med vatten och bröd, de som begår de här extremt vidriga grejerna. Och kanske låta släktingar, till som hon flickan uppe i Skellefteå, låta släktingar ta hand om monster som förstörde hennes liv. Det tycker mm. jag. För vi har ju haft ett väldigt civiliserat system och många som kommer hit, inte alla, långt ifrån alla, kanske bara en minoritet, men en del i alla fall. De tycker att vårt straffsystem, det liknar ingenting, det är inte jobbigt. Det är som en semester att åka in på ett svenskt fängelse. Jag vet inte om det är så eller om det inte är så. Men det är, det är, det är mycket som talar för att många upplever det så. Mm. Och att det är ett stort problem, för då ses ju inte straffet längre som ett straff. Nej. Utan mer som en, en avkopplande period. Ja. Det man bara att kolla korankravallerna. Då, den där, vad vi nu ska kalla det, berikaren som blev skjuten i benet, han var helt på, oh, Då slutade ju alla dessutom, men de troppade upp med, inte ens i närheten av samma våld som, som angriparna använde när polisen trappade upp det. Då lade de ner direkt och han sa ju den där varelsen sa ju att, typ att oh, hade det varit mitt hemland så hade jag blivit skjuten i huvudet. Han var ju så här helt tacksam över att han inte blev skjuten i huvudet. Mm. Så det, det är ju liksom, alla är inte lika. Och alla är inte lika värda heller tycker jag. Tack så mycket Åsa för att du kunde ställa upp i den här heta debatten. Även om jag tyckte inte att den blev sådär riktigt het, så var det ändå en spännande diskussion. Ja. Och tack till er lyssnare för att ni var med oss och, och, och lyssnade. Och har ni några tips och idéer på nya heta diskussioner som ni vill att jag eller vi på Fredsnytt ska ha med någon, så kom gärna in med tips. Vi vill ha de här diskussionerna, vi vill ha öppna diskussioner om allt mellan himmel och jord, för att på något sätt öppna upp diskussionens bredd. Vi får inte ha massa tabubelagda områden, för det gör att vi får mindre demokrati, mindre yttrandefrihet, utan vi behöver mer tabubelagda diskussioner i alla möjliga ämnen. Tack för mig, och tack så mycket Åsa. Tack. Gillar du det vi gör? Hjälp oss att granska finanseliten och hitta lösningar på Sveriges problem och alltid stå upp för yttrandefriheten. Hjälp oss genom att sprida våra artiklar på frihetsnytt.se eller swisha en gåva till numret nedan. Tack för ditt stöd.